Och du hinner fram och du bara passar och springer in. Kom igen och anfall nu! Prata med din killa! Bra jobbat.
Let's go!
south left corner. Sebastian, prata om det här. Turning into pods. Turning into pods. När vi vill göra det, se till att det händer. Prata med Rasmus och Robby. Att vi vill ha pods i den här också. Lukas, längre ner. Lukas, nästa fas är du av! Nästa fas är du av, Lukas! Let's go!
Passa på dig. Vad var det där?
Come on, push! Next attack! Let's rush! Oh, hey. How many are in one pod there, guys? There's six in one pod! Kalle! On holiday, get some water out! Fighting ball, what do you do? Life will go on.
Come on, come on, come on! Oh!
Here we go.